Men Egon, har du en replik här eller ska vi gå vidare? Sista replik. Grasshopper ska lära Europa. Mats Green har varit i Europa. Tony Karlsson har varit i hela världen. Och de där äkta elfenbetarna han har på väggen på kontoret, det säger mer än 6 guld med grasshoppers.